tagit den här grisen, Hilda? Har du tagit den här grisen? Ja, det är din gris. Så det är lite vildsvens ribs som är på gång nu, va? Mm. Ska vi göra lite marinad eller glaze. Då ska vi ha en halv deciliter dit med sån ostronsås. Ostronsås, det var någon liten specialgrej. Mm, asiatiskt. Sen ska det vara en halv deciliter med sån honung. Gott. Kan jag säga. Mm. Gillar du honung, Tia? Mm. Varför då? Det är sött. Vet du, var kommer honungen ifrån då? Bina. Va? Bina? Jag får gå. Hur hämtar de honungen då? Jag vet inte. Du får gå och köpa mig honung hos Marika sen. En deciliter chilisås. Det var mycket. Mm. Jag tar ner det. Oj. Hur mycket det blir. Mm. Halv deciliter tomatpuré. Oj. Ja. Var du som pruttade till jag? Nej, mamma. Var det mamma? Ja. Jo. Ska vi
har lite riven ingefära och riven chili. Jag vet inte vad jag ska ställa den med. Vänta då. Du har läxa, Loke. Ja. Vad är det för läxa? Ja, matläxa. Gött. Så har Loke tänkt så tråkigt. Men mamma har ju läxa på det. Är du noga med att du får göra lite också sånt till mamma gör alltid, ja? Nu är det typ... Nej! Du ska snabbt få blanda ihop det. Men jag river det här för det går lite snabbare. Nej, det är långsammare för dig. Och jord skakar. Blanda, blanda. Och till blir det lite såna här klyftpotatis, va? Mm. Den är redan gjort. Det är gött. Yes. Och revbenen är ju förkokta i ugnen. Och ska sen... Och varför gör man det egentligen? För att det ska bli mörkt. Det ska bli mört. Mörkt. Mörkt. Är du kaxig idag, Tyra? Ja. Varför då? För mamma. Nu ska vi ha lite vinäger. Varför avpressar du, mamma? Lite, säger du. En sån, tesked. För då? Och nu är det? En tesked fisksås. Nej. Är du med? Nej. Men Tyra, varför är du så tjafsig idag? Jag blir så bra. Så. Och sen lite kanel. Varför då? Ja, det ser jag som det står receptet. Vi åt ju det förut och då var det gott. Okej. Och sen så 2 teskedar som sambal olek. Vad är sambal olek för något? En chilipasta. Mm. Det är gött. Nu ska man blanda. Nu kan du blanda allt. Ja, till jag kör igång nu då. Akta handen så man ser lite. Är det kul? Ja. Vad heter det här receptet, vet du vad? Jenny Valdéns recept på de godaste revbenen. Mm. De godaste. Jag godaste. Det är lite som man målar nästan, tycker jag. Mm. Fast någon konstig målarfärg. Mm. Oj. Vad gott det låter. Mm. Hur länge ska de här vara i ugnen sen då? 20 minuter. Mm. Träna sen. Mm. Varför då? Kul. Varför då? Mm.
Bra det var på att måla på. Mm. Det är ingen dålig tjej vi har. Mm. Vad är det för sås till? Jag har gjort en vitlökskräm. Vitlökskräm. Vad är det för ingredienser den då? Crème fraîche, vitlök, lite majonnäs. Och är det ananas och vanlig sallad eller? Ja. Tror du hundarna hade velat ta ett reben, Tyra? Ja. Ser du in dem här? Hilda, tycker du det? Ja, det tycker Hilda. Ja. Ja, det är så söt. Mm. Så, då var de glaserade va? Mm. Ja. Får de vara i ugnen 20 minuter. Vad är det för temperatur? 225. Och det var övre och undre värmen på, eller? Ja. Som vanligt. Som vanligt. Gott. Så vanligt. Nu har det gått 20 minuter. Mm. Hur ser hon så ut? Åh, mm. Oh, så smaskigt. Luktar det gött? Mm. Ta fram och får vi se. Oj. Jag har ju reben från ett vildsvin då. Mm. Så det blir ju en middag. Gott och väl. Det är så lite kött på dem jämfört med